Jag ska försöka berätta en, om vår bredbandsresa i Storumans kommun. Jag heter Svante Granberg. Och jag har jobbat med bredbandet i Storuman sedan 2002. Började som projektledare. Och nu jobbar jag som nätansvarig för... SUMNET, som vi kallar vårt nät i Storumans kommun. Men i en glesbygdskommun så har man ju också fler roller, så är jag också. Bredbandskoordinator för kommunen. Och vi hörde ju hur viktigt det går. Det var att ansluta sig. Men det finns ju alltid olika förklaringar och anledningar. Ni kan ju läsa själv så att säga. Ibland är det bra med en morakniv också. Och sunt förnuft. Och sen ska vi, kan vi ju titta också på vår självuppfattning i Västerbotten. Som varierar. Och som Skellefteå och AIK-supporter så är man ju lite brydd över den kommentar man får från Skellefteå. Jag kommer från Skellefteå, så jag vet ingenting. Jag vet inte Anders, stämmer det? <laughs> eller i Ås, eller att det är kanske för att vi hatar att alla hatar varandra här. Stämde Martin? <laughs> Och sen ser vi också hur jätteviktigt det är att vårat nät fungerar, eller att vi ju betraktade som stora svikare. Jag ska ta lite fakta om Storuman. Thomas ju de här siffrorna igår också, men. Jag tar, tar det en gång till. Vi är nionde största kommunen i Sverige i ytan, men vi är bara den 263 kommunen. Då det gäller befolkning. Vår kommun är ju stor, den är alltså 25 mil lång, ungefär 7 mil bred. Och hos oss, nu ska vi se om. Nej, den funkar inte. Vi har ju som två befolkningscentra. Det ena i östra delen och det är ju alltså i Storuman, Storuman, och, och sen har vi i Tärna Hemavan och det är 13 mil mellan Storuman och Tärnaby, så vi har ju en, en del avstånd. Och sedan Tärnaby, Hemavan är ju ett välkänt turistmål, speciellt vintertid. Men jag vet att de jobbar för att även få sommaraktiviteter. Och ett av de stora problemen för infrastrukturen, inte enbart fiber utan även vatten och avlopp, är ju det att under högsäsong som man kan säga är från 1 november fram till 1 maj. Så under vissa perioder kan vi ju vara upp till 30 35 000 boende där uppe och det gäller ju också att nätet rullar på så att för då alla kommer från backen och så slår den på bastun och ska basta innan. Man ska vidare så. har vi på delnätet och sen alla då uppkopplade samtidigt för att kolla vad som har hänt. Det är vissa utmaningar. Så här ser en logisk bild av vårt nät ut. Och som Thomas sa igår så har vi byggt två anslutningar mot Norge. Vi har även mot våra grannkommuner Vilhelmina och Sorsele och sedan har vi också en anslutning mot stamnätet mot SVKs anslutningspunkt. Så vårat nät började byggas i början på 90. kraft har varit en väldigt viktig resurs för att vi ska kunna klara av och bygga vårat nät. Och idag har vi drygt 30 noder och ungefär 2000 anslutna fastigheter och vi har lite hyreshus så att vi har ungefär 300 anslutningsmöjligheter till. Det var lite bakgrund om nätet, hur hur det ser ut hos oss. Och egentligen den här bredbandsresan Började ju. Jag började 2002, men jag vet att den börjar i slutet på 90 talet. Och en, en sammanfattning av egentligen starten på byggnationen är ju att vi egentligen ända sedan den tiden har samverkat och samarbetat. Och så sen har vi fått vissa propåer att. Vem ska ta ansvaret? Vi har våra medborgare trycker ju på. När Tela lägger ner nätet, höll eller har lagt ner kopparnätet för att i vår kommun så finns det endast i de här befolkningscentret, Stormonsten eller hemma Hemavan som vi har kvar har i kvar något kopparnät. Och. som vi diskuterade går också med. Kvaliteten på och täckningen av våra mobiltelefon. Nät. Förutsättningarna. Med vi har jobbat med det. Vi är fattiga kommuner i inlandet. Men där kan vi väl säga att vi får, kan tacka Birgersson för en, en del av vår start. För att det var börjat och fundera och knyta ihop kommunhuvudorterna orterna att ha ett gemensamt nät. Men sen börjar ju ramla in då de här pengarna och vi har väldigt... Hur eh, ska jag säga? Bra namn på våra projekt. Vi är väldigt kreativa. För vi har kalla dem ettan och tvåan, de två första projekten vi, vi kör det. För att sätta titta på varje kommun. Varför ska man också börja bygga? Det är ju för att. Ja, nu hoppar jag fel bild. Jag interna år Där pratar vi också om att vi ska bygga robust. Det, det var ju de här samverkansformer redan i början. Vi ska bygga robusta nät som fungerar och inte kosta så mycket i drift, utan man man tar investeringen i första läget och det innebar ju att vi satsar på fiber rakt igenom. Och möjligheterna för kommunen internt i verksamheterna. Det är att man kunde samverka mellan mellan verksamhetsgrenarna. Jag ser ju för vår del till exempel vattenavlopp. De är ju en, en stor kund i det nät som är byggt i dag. Och sen för vår del och jag tror en del andra kommuner också. Just det kraft. Arbetet alltså att startar vi ett projekt i en by, då jobbar vi med lokala föreningar i byn där det hjälps åt att bygga det här nätet. Och så sen om vi tittar på samordningsmöjligheterna i regionen så har vi ju egentligen kanske man ska säga tolv andra stadsnät i samma situation och Sumeå och som då har lite andra förutsättningar. Vi är alltså totalt 15 kommuner i regionen, men vi har ett väldigt bra samarbete. Sen har vi haft bra stöttning av föreningen. Där de har tagit fram underlag och hjälp för oss att bygga. Och i samarbete med PTS där de har man ju också tagit fram det här Robust Fiber som gäller nu och som jag tror vi alla i regionen följer och jobbar efter. Och sen har ju PTS också gjort vissa satsningar. Vi har ju det senaste exemplet är väl egentligen i Vilhelmina kommun där man har byggt från Dikanes via Stalon. Och från. Stekenjokk och över till Jämtland. Där har PTS gått in med pengar för att. Och lokala utmaningar, det har väl jag nämnt en del. Det är alltså storleken på kommunerna med den. Egentligen lilla befolkningen och befolkningen utspritt. Över. Kommunen. Och som det har varit nu sista åren så har vi haft också brist på entreprenörer. Och sen har vi en väldigt kort grävsäsong, det är egentligen från midsommar och fram till. Ja, i bästa fall slutet på oktober. Sen har vi kärle. Sedan har vi också en, en bit som som vi blir mer och mer påminda av att. Nationellt så gör man ingen skillnad på att för ett litet stadsnät eller ett stort stadsnät. förmågan är olika för oss, vad vi, vi klarar av. Sen kommer ju lagstiftningen. Och där är ju frågan hur det kommer att se ut. Datalagen till exempel har ju varit en följetong i, i vårt land om hur den ska se ut. Och så sen när vi har stöd och hjälp med, med att bygga bredbandsprojekt bredband, så är ju byråkratin. Ett. Ett hinder för att kunna jobba på ett bra sätt det är mer viktigt att vi har affärer med, med logos på de som finansierar projektet än hur egentligen, egentligen vi bygger. Men när jag har förstått nu i sista satsningen här från Jordbruksverket så kommer man att, att jobba en del med det. Att handläggarna kommer ut och gör fysiska kontroller på nätet Så lite grann tillbaka till samordningen, samverkan med, med. Inom och jag skulle vilja trycka på det. Alltså inom länet har vi en, en väldigt bra samverkan och det är livsviktigt för vi små att den verkligen fungerar. Och sedan också för vår del där Vattenfall i dag är nätägare så har vi ju i Västerbotten lyckats Åsa sa ingenting om det, men jag tänkte jag ska nämna lite grann om det. Ett samverkansavtal där vi samförlägger i. När Vattenfall bygger om. Då har vi tecknat ett avtal som reglerar kostnaderna och de åtaganden vi har tagit på oss. Där vi. Kort sagt ska se till att i vårat nät där det finns el också ska vi se till att transformatorstationerna är ansluta med slang för att man i framtiden ska kunna. Vibrera och styra de anläggningarna. Idag har man inte de tekniska möjligheterna att få göra det, men vi hade en diskussion när vi diskuterade det här och vi konstaterade att tanken är nog inte att bygga om elnätet på närmaste 30 40 åren och på den tiden har det hunnit mycket med den utveckling vi har idag i samhället så fort det går. Så tror ju även att övervakningen av elnätet kommer att. Komma. Sen har vi försökt reflektera över om om vi ska göra om den här resan från. Fick börja om från början. Och då tror jag att. Med erfarenheten så skulle vi tänka betydligt större och mer långsiktigt och kanske fundera över en del tekniska val vi har gjort. Och även som vi också brottas med idag, Det är ju så att säga att kunna se. Har vi en taxa? Och på, på de tjänster vi säljer och hur, hur hanterar vi dem? Och så sen åter samverkan. För där, där föds de goda idéerna. Sen bara som en liten påminnelse om vilka utmaningar vi har, Det kan jag inte låta bli att visa den här bilden. Där vi har lagt ut Storuman över Stockholm. Där man i princip täcker från Tyresö upp till Hedemora. Det är vårt arbetsområde.